Jag heter Jakob Stenberg och är instruktör här på golfarenan. Jag kommer ursprungligen från Falsterbo i Skåne och har jobbat här runt omkring i Halmstad de senaste åren på Tönnersjö golfklubb, Ryde golfklubb och nere på Falsterbo golfklubb under sommartid. Det är nu variationen, att få träffa många olika människor som har lite olika problem. Jag försöker undervisa grunder mycket, förenkla svingrörelser och inte komplicera det helt enkelt. Det är mycket fokus på det. Jag kommer vara här och hålla i medlemskurserna som vi har varje vecka. Ibland har vi 7 veckors kurs, ibland har vi 5 och 3 veckors kurser, ibland har vi tema på puttning, chipning, bunkerslag. Sen kommer jag hänga här inne en hel del också och sitta och kunna prata med människor över en kopp kaffe. Vad jag brukar försöka lägga upp är att gå igenom egentligen alla grundslag vi har i golf, från putt till chip till bunker till pitch till långsving i olika klubbor, och prata lite både lite fysisk uppvärmning och lite individuell svingteknik, att man kan göra det på olika sätt, att ett sätt passar inte alla. Vi utgår från individen, och på det viset så om man repeterar de här grunderna i princip hela tiden så märker man ju sakta förbättringar i sitt spel. Det är lite svårt om man inte är van vid det. Framförallt om man missar en boll. Blir det lätt kanske att man droppar den, säger vi. Jag vet inte hur det är. Det är lite mörkt. Tar man samma klubb igen så nu känns det bra igen. Det är liksom vad vi inte får vana. Så jag hoppas att vi ses på någon av våra medlemskurser.